Jag heter Alin Magnusson. Det här är min ateljé. Var jag gör nästan allting. Men när jag först börjar, jag gjorde i källaren i huset här som är bredvid. Så att, men sen byggde vi den här. Och det är en vanlig garage, men det räcker. Och den är min bästa hjälpmedel. Jag har börjat med djur för att jag har vuxit upp på en gård. Och vi hade alla de här djuren och mest hästar. Och då, sen jag var väldigt liten, har jag gjort skulptur i plastelina. Och så fortsätter den bara. Så att, jag har aldrig slutat liksom. Så jag har alltid vetat vad jag ville göra. Och det har alltid varit att vara konstnär, men inte nödvändigtvis skulptur. Men jag gick på konstskola i England och jag hade en vidrig lärare i morgonen för att jag hade tänkt ta den banan. Och då gjorde jag inte det. Och då gick jag över till skulpturlinjen och stenhuggeri. Jag har gjort mycket i sten. Och då fortsatte det så. Jag har gjort flera hundra hästar. Både små och stor, lite varstans. Jag har aldrig jobbat utomlands, allt finns i Sverige. Ja. Stella Watson var en liten Shetland pony från ridskolan. Och hon fick ett föl. Och så kallade de det Watson. Så det var så det började. Inte, ja, så det började. Alla har varit djur som jag känner. Och kände väldigt väl också. Jag tyckte väldigt mycket om. Jag har många katter och hundar som har namn också. Till och med råtta. Jag gjorde råtta till HSB. På Bofilensbåge. Ja. När jag har varit på ridskolan ofta med min son och nu är jag med mina barnbarn och sådär, då börjar jag göra små skisser. Inte för något speciellt jobb, men bara skissa. Och jag gör dem så här står i vax. Och man tar små järnpinnar, tunt järn för benen. Och så man kan böja som man vill. Och så lite mjukvax som jag brukar hålla varmt på magen. För att det måste vara, och det är kallt i stallet. Och då blir det en sån här liten häst. Och då, det är så jag börjar med alla mina djur. När jag gjorde hästarna i Gustavsberg. Ja, det var, jag fick kontakt med Cecilia Jan. Som var konstansvarig för HSB. Och genom en klasskamrat, Peter Linde, så fick jag kontakt med Silla. Och så på det sättet så gick det. Det är flera som har kommenterat hästarna i Gustavsberg. Och sagt till mig hur mycket de tycker väldigt mycket om dem. Att de tycker det är en vacker plats också. För en bergshäll. Det höll på att sluta i katastrof. För när vi skulle montera dem. Det var en väldigt varm dag. Och de som skulle montera. Jag sa att de inte skulle göra så. Men som män ofta gör. Då gjorde de. Och då fastnat piggarna i hovarna. Och fastnat i berget fel. Och de höll på att inte få loss den igen. Och lyfta upp. För den väldigt tunga. Men så småningom de gjorde som jag sa och då gick det bra. Men den har varit väldigt positivt bemötande för de hästarna.